Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi göra en dupe-video. Och för er som inte vet vad dupes är, så är alltså dupes någonting där det finns en originalprodukt som är väldigt omtyckt och ett företag har gjort en snarlik, efterliknande, ofta mycket billigare produkt som då ska vara lika bra. Och ibland så kan det vara så kallad färgdup, att alltså, eller formuladup, typ att de upplevs precis likadant på huden, de har precis samma färg på blushet, ja ni fattar vad jag menar. Men det är inte alltid så det är. I det här fallet så tycker jag att det är ganska tydligt vad man har försökt att dupa. Till exempel så har ju Essence släppt The Jelly Grip, och ni ser ju att de har försökt att dupa Milk. Essence har också släppt Magic Filter istället för Hollywood Flawless Filter. Jag har de här nya Essence som är väldigt tydligt försök att vara ett dupe på Charlotte Tilbury's Wands. Och sen har jag såklart jättemycket mer. Jag har också bland annat de nya bronzer dropsen ifrån Tarte. Och de är inte nödvändigtvis jättemycket billigare, så det är inte alltid grejen. För en gångs skull så hade jag så mycket dupe som jag var sugen på att testa. Så jag har inte testat majoriteten av de här, eller så har jag inte jämfört dem, utan jag gissar lite och jag har tagit inspirationen från samtliga dupes från olika TikToks. Typ jag sökte på typ popular makeup dupes, och sen så har jag då hittat allting. Det enda som jag har hittat på själv är skintinten. Och det är helt enkelt för att det var någon som sa, alltså de hade inte testat Hourglass, de bara, åh jag testade ett sample från Hourglass, så var det nog. Och jag tyckte att den här var lite lik. Ah, whatever, that was enough for me. Men annars så är det saker som folk har sagt rakt ut och jämfört redan. Och jag bara, oh my god, they are so alike. Så idag tänkte jag att vi ska göra ett full face med dupes. Och se helt enkelt vilken av produkterna som är bäst och om de är lika. Den enda produkten som inte jag har två stycken av är ögonskugga. Och då tog jag en ögonskuggspalett som jag har velat testa, som jag tänkte vi kunde göra en look med. Och det här är från Beauty Bay's egna märke. Det är deras Metamorphic, I don't know. Jag köpte den här till Black Friday och har sedan inte hunnit använda den. Men kolla bara vad fin den är. Är den inte helt sjukt fin? Så den tänkte jag att vi skulle bara lappa på ögonen idag. Nej, och resten av ansiktet är dupes, eller så kallade dupes. Så låt oss hoppa in i dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och samtliga produkter som jag pratar om finns länkade här nedanför. Jag tänker att vi snabbt gör brynen. Och ni vet ju att det här browlift-vaxet ifrån Browgame är ett av mina absoluta favoriter. Och Makeup Store släppte nyligen deras browlift-vax. Och de ska tydligen vara väldigt lika. Jag har testat båda, jag tycker mycket mycket om Makeup Store. Men jag har aldrig reflekterat över om de är jättelika med Browgames variant. Så jag tänker att jag börjar med bara ta en liten spoolie och applicera de olika på brynen. Det jag direkt kan säga är att Makeup Store ser mycket liksom, vad ska man säga, krämigare. Alltså den är mycket vattnigare i konsistensen än vad jag tycker att Browgame är. Och det är säkert en preferensfråga, precis som allt annat, om man föredrar det eller inte. Men obviously så är ju Browgame min favorit. Så det jag brukar göra när jag använder de här då är att jag borstar upp dem så att alla hårstråna är liksom täckta. Så jag kommer använda samma pensel, it's not that deep idag. Jag orkar inte, det här är inte en dyrt versus billigt. Och vill ni ha en ny dyrt versus billigt så skulle vi kunna göra en sån. Idag var jag bara så jäkla sugen på att testa de här sjukt imponerande dupsen. Alltså jag älskar ju dupsen, jag tycker att det är roligt. Är det alltid superschysst mot märkena? Nej. Men jag tycker ändå att det är så roligt. Fatta att slippa lägga 500 spänn på en produkt när man kan lägga typ 65. That's what we like, men vi får se. Jag kan ju säga direkt då att de här är i alla fall inga renodlade dupes, för att Browgames variant är mycket mycket typ tjockare, lite svårare att jobba med. Men jag vet ju också av erfarenhet att den sitter lite bättre. Jag gillar ju verkligen Makeup Store, men den här är ändå lite bättre. Någonting som jag direkt brukar göra, speciellt när jag har den här Makeup Store varianten, det är att jag tar något platt, vad som helst, fingret, pensel, whatever, och trycker upp mot brynen. Tar den andra sidan. Jag är ju likadant då på Browgame. Och har man lite bråttom, jag har väl inte direkt bråttom, men jag kan inte sitta här och filma hela dagen. I have better things to do. Så tar man en hårfön. Jag råkar bara ha min, kom igen, den rengör sig. Jag råkar bara ha min Airstreet här, för jag använde den igår. Och sen torkar jag brynen.
Och vid första grejen så ser det jävligt bra ut. Alltså jag har testat ut ett litet hack när det kommer till bryn. Nu vill jag säga då att nästa steg när de har torkat lite grann, så liksom sätter jag dem lite mer där jag vill ha dem. Men jag vill sätta upp dem lite grann först i den här uppåtstående, så att de inte sen åker ner under dagen. Sen har jag då tagit ett lättare puder och bara gjort så här. Alltså jag vet inte, det här är inget groundbreaking kanske, men om ni någonsin har haft problem med att brynprodukterna inte sitter så bra, såna här vaxprodukter, det här är the shizzle alltså. Jag zoomade in i lite grann så ni kanske ser någonting. Nu kör jag bara på ögonskuggsbasen. Det här är ju that base. Och nu då, det här steget är ju då ett fusksteg. Det här är ingenting vi ska jämföra med, men alltså jag kan inte stress enough. Vi har inte pratat om det så himla mycket på senaste, men Beauty Bay gör en av de finaste formulan på hela marknaden. Och de här är så billiga, alltså jag tror inte ens att jag betalade 150 spänn för den här paletten. Och det är alltså kanske de billigaste ögonskuggspaletterna på hela jävla marknaden i den här kvaliteten. Jag målar ju ögonskuggsbasen hela vägen upp till brynet. Sen hoppar vi direkt in i ögonskuggan. Okej, jag tror att jag börjar med den här som heter Parallel. Och sen så tror jag, oj vilken fin färg. Alltså den här är så kall, den här paletten också. Kall utan att vara liksom grå som många paletter är, om de ska försöka vara kalla. Jag tror att jag ska försöka göra typ ett ganska utblåst lila skimmerigt, alltså de här skimmerna ser ju helt otroliga ut. Och sen så kommer jag att börja fjädra ut den här lite. Jag har en viss ögonform, du har säkert en annan. Det här kanske inte kommer funka på alla, men på mig, jag tycker att det är fint. Det är inte världens mest smickrande look att ha utblåst på mitt öga, men jag tycker om den här typen av look ändå. Allt behöver inte alltid vara supermodel, förstår ni? Sen så kommer jag direkt gå in, jag tror jag går in med den här som är lite mer lila. Den heter Reality, I love that for me. Och sen tar jag en stor fluffig pensel, den här är också från Gloss Gods. Och sen så börjar jag blända den här i samma båge eller våglängd som den första färgen. Precis ovanpå, gud vad pigmenterad, ser ni? Den bara lägger sig uppe på som en liten dröm. Och sen börjar jag blända den här. Det gör ingenting om det inte är perfekt här, för jag ska lägga skimmer uppe på. Men framförallt här uppe så vill jag ju att det ska vara ordentligt bländat här. För där kommer jag nog inte lägga någon skimmer. Eller säg inte det, men ja. Sen kommer jag nog blända lite mer av det ljus lila under här när jag har lagt basen sen. Jag tar en platta ifrån Hiccup, det är en av mina favoritplattor. Brukar plocka upp, oj vad mjuka de här är, jag glömmer alltid det. De brukar plocka upp Beauty Base Gugu jättefint. Och sen lägger jag den upp. Oh. Okej. Jag lägger den här. Alltså det finns ingenting som gör mig så, ni vet, som en bra skimmer, som ett bra skimmer eller. Lägg av, snacka om att den här är en oil. Den här heter ju oil, jag förstår varför. Okej. Jag tar lite ut av Portal som är här. Åh. Mitt på. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, okay, I love that for me. Jag kan inte förstå att jag har väntat med den här ända sedan Black Friday. Jag tar den här som heter Prism. Så då har jag alltså kört Convert Portal Prism. Den tar jag. Helt rätt beslut, Margareta. Oj, vad rätt det beslutet var. Ibland så lägger man ögonskuggor och bara, ah, det var inte viben jag letade efter. Det är extra svårt med såna här små duochromes, multichromes, du vet, som slår i tusen olika färger. Man vet liksom aldrig riktigt hur det blir på ögat. Men lägg ägg. Magisen, you did wonderfully. Nu tar jag den här stora fluffiga jag använde och ser till att den fluffar upp. Okej, inte för oss sån, men den här looken kommer att bli bomb.com när den är färdig. Men det är också en sån här look, ni vet. You have to trust the process. You have to be done for it to be done, så att säga. Okej, superfin palett, I'm very excited about it. Men nu ska vi återgå till ämnet at hand. Och någonting som ni vet att jag älskar är ju Iduns vattenvolym 38 grader mascara. Det här är min favoritmascara, punkt slut. Och det är ju då en mascara som man enkelt tar bort med 38 gradigt vatten. Det behöver alltså tekniskt sett ingen oljerengöring, ingenting. Och den sitter som berget fram,
fram tills att du har 38 grader vatten. Och det är så många utav er som har bett mig, att jämföra den mot Beauty Act 38 gradiga lengthening mascara. Och det ska vi göra idag. Jag vill börja med att säga att jag har redan testat de här. Det här är min favorit, det här är en bra mascara. They are not the same, men ni ska få avgöra själva. Det jag vill säga dock är att jag har inte jättestora fantastiska fransar. Även om jag håller på med fransserum just nu, jag har varit lite hård på fransserum de sista 2 veckor, så har jag ännu inte liksom, nej kanske lite mer än 2 veckor. Oj, det här är den blåa har jag plockat fram. Lord have mercy. Det var inte meningen, vi ska inte ha blå mascara idag. Här är den, här är den svarta. Jag håller ju alltså på med fransserum, jag lägger Idun på den här sidan då. Så att de är lite bättre än vanligt. Jag har också bytt båda sidorna och det gjorde jag med LO Cosmetics böjare, fransböjare. Jag bara bytt dem lite grann längst ner i roten så att ni faktiskt får chansen att se dem. Men de är lite tätare än vanligt, de är lite längre än vanligt. Men generellt så tycker jag inte, älskar den mascaran. Generellt så tycker jag inte att jag har sett så jättestora resultat än, men det ska väl ta i alla fall en månad, för det beror på hur hens hårcirkel, eller vad heter det? Cykel, säger man. Cykel. Ah, whatever. Det beror på hur hens hårcykel ser ut ju. För det som de gör är ju att man inte tappar dem lika fort och så. Så här ser det alltså en omgång med Idus ut. Fint tycker jag. Då ska ni få se hur den här ser ut. Och det här är ju då, principen är precis densamma. Jag skulle säga att prisskillnaden på de här två mascarorna är ungefär 100 kronor per tub. Vilket absolut blir en del. Och jag vill verkligen säga att jag gillar den här väldigt mycket. Det är inte det som är problemet. Jag tycker faktiskt riktigt bra om den. Men mina fransar blir enligt mig inte riktigt lika fina som Idun. Den sitter fint och sådär. Bara inte 100% lika fint som Idun. Hållbarhetsmässigt, alltså hur de sitter under dagen och så, då tycker jag att Beauty Act då, som är Kicks egna märke förresten, om jag inte sa det, gör ett riktigt bra jobb, men inte ett riktigt lika bra jobb som Idun. Den ramlar av lite snabbare, lite bättre. Nej, den ramlar av lite snabbare, lite sämre. Men så här är alltså resultatet då, ni ska få avgöra själva. Jag vill också säga det att mina fransar är inte nödvändigtvis identiska på båda sidorna. Men oavsett, jag tycker absolut att den här mascaran ifrån Beauty Act är bra. Och ni kommer inte ångra er om ni köper den. Och är det verkligen så att man vill spara in på alla slantar, då är det ett jättebra alternativ. Men jag personligen föredrar Idun, med den smetar aldrig ut sig på mig. Den ramlar aldrig ner under ögonen, sätter sig aldrig uppe vid brynen eller här, eller smetar av sig på något vis. Det kan Kicks göra. Inte direkt, och den är fortfarande mycket bättre än vanliga mascaror, eller om man ska kalla det, som inte har den här 38-gradiga grejen. Men ja, nej, det är så jag tycker. Nu ska vi rulla upp armarna hörni, för att nu kommer vi till det roliga. Alltså ni vet ju, hur många videor har jag nämnt i? Antagligen typ 200 videor på YouTube, kanske ännu fler, så har jag pratat om Milix Hydro Grip Primer. Det är min absoluta favoritprimer. Alltså vi snackar, det finns ingen primer som den här. Och nu ska jag göra då på ena halvan utav ansiktet, och ska vi se hur jag känner skillnaden. Men det här är ju då alltså, för er som inte vet, en primer som är i gelkonsistens. Och den huvudsakliga liksom benefiten och så vidare är ju att huden blir klibbig och därför också håller fast foundation och så. Jag älskar den här, den är så himla bra. Det viktigaste tipset jag kan ge er när det kommer till den här, det är att inte använda för mycket och inte använda, eller liksom inte jobba in den för mycket i huden. Utan lägg bara ut den där den ska vara och sen låt den torka lite grann innan ni går in med nästa steg. Och den kommer funka som ett jävla under, den är så bra. Men obviously så har ju då Essence släppt den här, det här är deras Jelly Grip Hydrating Primer. Den är lite återfuktande också, absolut. Men det är liksom det som är den, liksom grejen, att den är grippande. Och här står det också då att den ska vara greppande och refreshing. Och jag är ju då ett certified Milk Makeup Hydra Grip fan, alltså jag kan avgöra om den här är superlik direkt. Den här kostade typ 65 kronor. Jag hoppas att den finns kvar att köpa efter den här videon. Jag tar lite till, bara av den enkla anledningen att jag tog lite mer på den andra sidan. Den är inte samma. Inte ens nästan. Den här är väldigt mycket vattnigare.
alltså på huden. Den kan fortfarande vara jättebra vill jag säga, men det är inte en ren och skär dupe. Den har ingen alkohol eller silikoner om ni undrar. Jag vet inte om den här har alkohol eller faktiskt Milky Makeup. Men jag lägger ut den lite så ska jag låta båda torka. Vet du vad, jag tror jag ska ta jättemycket mer. Jättemycket mer. Jättelite till här bara precis på näsan. Det känns inte som att jag fick upp det där. Så ska vi se om den här också blir ordentligt, ordentligt klibbig. För då kan det ju verkligen vara en favorit ändå. Men det är inte, jag kan säga rakt upp och ner. Det är inte så att de har tagit lite sån här produkt och lagt här i. Fast man verkligen försökt. Mycket, mycket vattnigare. Mycket, den kommer antagligen vara lite mer återfuktande på grund av det. Men mycket, mycket tunnare konsistensen och mycket mer glidig. Jag låter båda torka lite grann. Så att vi verkligen kan jämföra om de blir klibbig-klabbiga på huden. Jag vill säga det att utseendet på huden ser identiskt ut. Huden känns också som vanligt. Men Essence, alltså jag vet inte hur ni ser, men Milks är bra klibbig. Essence är inte det. Den är liksom inte mer klibbig än en vanlig vattenbaserad. Den är ganska lik NYX gula primer. Som jag tycker väldigt mycket om. Men den är liksom inte klibbig. Jag kan inte beskriva. Alltså. Att de är inte, they are not the same. Det betyder inte vill jag säga. Det här är inte en recension på om den här är bra eller inte. Nu försöker jag bara tänka på om de är lika eller inte. Och de här är inte lika. Jag vill säga att den här känns väldigt, väldigt skön. Den är väldigt vattnig, väldigt härlig. Men den är inte som Milk. Det kan jag säga rakt upp och ner. Lite besviken över det. Jag trodde att det skulle vara en bättre dupe om jag ska vara helt ärlig. Innan vi går in med Hollywood Flawless dupen. Så vill jag bara prata parfym. Ni vet att Juliet Has a Gun är ju min absoluta favoritparfym. Det här är alltså vanilj. Vanilla vibes, och nu snackar vi, jag har så mycket parfymer, jag älskar parfym, det är min roligaste liksom del utav mitt jobb, alltså alla de grejer, jag älskar parfym. Och Vanilla vibes är en superhärlig vaniljdoft, som är ganska fräsch och lätt, den är inte speciellt tung. Om man verkligen inte gillar vanilj så kommer man ju tycka att den är tung. Men den är inte så här som många vaniljdofter kan vara, som jag också tycker om. Men många vaniljdofter är väldigt så här tunga, karamelliga. Och I love that. Men den här är inte det. Och jag har fått frågan säkert 4 gånger senaste typ 2 veckorna. Det var därför jag tänkte att jag slänger in det här. Om man inte vill betala riktigt den här prislappen, vad kan man köpa då? Och jag har ett förslag även om de inte är identiska. Den här kostar alltså då 1500 kanske. Kanske lite mer. Och vill man ha de större storlekarna, är ni ser inte de där uppe. Men jag har flera Juliet Has a Gun parfymer som är 100 billare. Och de är dyra. Absolut. Vanilla vibes är i alla fall livets bästa parfym enligt mig. Det finns ingenting jag älskar mer. Men jag tänkte att jag skulle prata om Billie Eilish. Och det här är ju då Billie Eilish första parfym. Nu slängde jag iväg huvudet. Snälla, det är fumligt idag. Den kör jag lite på den här sidan. Jag har då fått frågan flera gånger de senaste veckorna. Är Billie Eilish, jag vet inte om det har gått någon liksom video viralt eller så, varför det är frågat specifikt det. Men det är så här: är Billie Eilish och Juliet Has a Gun Vanilla Vibes väldigt lika? Och jag vill börja med att säga att båda parfymerna är huvudsakligen en vaniljdoft. De har samma typ av vaniljnot. Den här fruktiga, väldigt, väldigt vaniljiga vaniljen. Båda är också väldigt autentisk vanilj tycker jag. Inte en sån här billig, lite konstgjord vanilj. Med det sagt så finns det 2 stycken saker som är väldigt stor skillnad. Det är att Billie Eilish har en liten, liten not, i alla fall på mig, av blommor i botten. Medan Vanilla Vibes på mig, återigen, parfymer är så individuellt, är mycket, mycket fräschare. Så Billie Eilish blir per automatik mycket, mycket mer en kvällsdoft för mig. Medan Vanilla Vibes blir mycket, mycket mer en dagsdoft. Men om man gillar en vanilj som är vaniljdoft och man inte nödvändigtvis vill ha, ni vet, Sol de Janeiro, söta, tunga, karamelliga, som jag som sagt också gillar, då tycker jag att båda parfymerna är väldigt trevliga. Det är absolut värt en sniff. Som sagt, Vanilla Vibes skulle jag klassa som mer av en fräsch, flörtig, citrusig doft. Medan Billie Eilish är mer av en sötare, lite blommig. Det är inte en blomdoft, den är bara lite blommig vaniljdoft. Båda är jättetrevliga, de är nowhere near dupes. Men de är definitivt ett bra alternativ. Om du gillar den ena så kommer du antagligen gilla den andra. Ni har ju allihopa sett den här eller? Det här är alltså Hollywood Flawless ifrån Charlotte Tilbury. En del använder den som en primer, en del använder den som en highlighter, en del använder den som en foundation. Och ärligt talat,
It's not that fucking deep. Använd det till det som du vill använda den till. Jag personligen gillar att använda den under eller i foundations för att få den här fantastiska lystern som ni nu ser på mitt ansikte, men också i foundations för att typ ge mer lyster till väldigt väldigt matta foundation, men jag ändå vill ha hållbarheten, eller du vet, typ så. Och man får den här fantastiska fantastiska lystern. Jag har också haft med den här på semester. Och det är egentligen inte den typen av semester som du och Fredrik, eller du brukar få följa med på när jag och Fredrik åker utomlands, utan mer typ så här när jag har åkt en weekend med mina tjejkompisar och sånt, där vi kanske sminkar oss lite mer, för jag är inte typen som sminkar mig på semester så. Då har jag älskat att lägga den här över ansiktet och sen bara lite concealer på lite fler ställen än vad jag vanligtvis brukar lägga. Och den är supertrevlig. Men här ser ni då tydligt, jag har köpt två färger, men det här är Essence Magic Filter Glow Booster. Och jag har köpt den här i två färger. Jag är ganska säker på att den här färgen är mest lik den jag har. Det är ju alltså Fair. Så jag kör den idag, men om jag gillar den så kommer jag behålla båda. Jag kunde inte låta bli att köpa båda ifall att de här skulle sälja slut innan jag fick chansen att testa dem. Åh. Pumpli pumpli pump, här får jag pumpa. Nej men gud. Men gud. Nej nu. Okej, okay. Nu så. Det var två pump typ. Gud, jag trodde typ att den var sönder. Okej, okay. Det här är inte heller en dupp, kan jag säga. Den kanske är lika fin. Här är det ju mer hur den är på huden. Den här luktar väldigt väldigt äckligt. Okej, okay, vi ska se. Här är det ju mer om hur den ser ut på huden och hur den beter sig. Men ja, jag kan säga att lystret är inte the same. Det här känns som en random flytande highlighter. Gud vad den här luktar illa. Alltså den är ju fin på huden, men den är inte no shape or form lik Hollywood Flawless Filter. För det första vill jag bara säga det, nu är det svårt att visa. Jag ska bara ta ut lite grann på handen så här för att jag ska visa konsistensen, tänkte jag. Jag ska se. Jag älskar Hollywood Flawless Filter. Jag tycker att den är värd varenda liten krona. Om jag bara visar dem bredvid på handen. Så här ser ni konsistensen då på Hollywood Flawless. Och sen så ser ni konsistensen förhoppningsvis på den här nya då. Mycket mycket tjockigare. Tjockigare. Oh, här ser ni också skillnaden när det blir kvar på handen. Den är mycket mycket tjockare och mycket mer goopy på huden. Med det sagt så är den ju väldigt väldigt fin. Och det är en väldigt väldigt billig produkt. Ska vi se om jag har en liten avkladdningsmackapär här bredvid mig. Väldigt väldigt fin produkt som sitter väldigt väldigt fint på huden. Men det här resultatet skulle jag kunna få om jag tar valfri highlighter från min låda. Nej nej nej, Essence mig lurar du inte. Jag vill säga att jag fortfarande tycker att den här är jättefin. Jag är helt övertygad om att jag kommer att använda den. Men they are not the same. I had so much faith in you guys. Jag hade så mycket förtroende för att det där skulle bli bra alltså. Alltså jag älskar Essence, de gör så himla bra produkter, de är så billiga. Jag länkar givetvis hela Essence-sidorna här nere också. Men det här är alltså Essence nya Skin Tint Hydrating Natural Finish Light to Medium Coverage. Jag köpte två färger för att bilderna hade inte uppdaterats när jag beställde, så att jag kunde inte se. Jag kommer inte behöva använda 30, jag tror kanske att den här som heter 20 är... Nej, den blir nog kanske bra, speciellt eftersom det är en skin tint. Och jag har en liten indikation via TikTok att den här Hourglass Hydrating Skin Tint skulle vara liknande den här. Jag hoppas på att färgen är... Ja, titta vilken bra färgmatch. I Hourglass så har jag färg nummer 5. Jag vet att jag hade en 3 här någonstans, jag kunde ta fram den. Färgmatchen är inte perfekt, men den är bra. Jag börjar med Essence på den här sidan då. Nu tog jag nog kanske lite mycket. Och sen så tar jag Hourglass på den andra sidan. Färgen kommer nog inte vara perfekt, däremot så har jag tagit väldigt mycket produkt till de olika. Jag tar samma pensel som jag använde nyss. Och jobbar in i huden, så går jag in med svamp efteråt om jag känner att det behövs. Jag kommer säkert ändå behöva blöta en svamp för concealern. Oj, den här skin tinten från Essence var ju riktigt fin. Jag älskar den här från Hourglass för övrigt, skin tinten är superfin. Jag har inte varit bästis med Hourglass baser tidigare, de har inte varit för min torra hud tycker jag. Men den här var riktigt fin. Ja, förlåt, jag pratar om Hourglass och sen så tittar jag på den här. Men den här var ju riktigt riktigt fin. Oj oj oj. Essence har ju väldigt mycket fina baser, men den här
är something else. Alltså kolla. Jag hårdtestar dem inte så mycket att jag inte, att jag pallar byta pensel. Så jag går över bara till den här. Jag kan säga direkt att jag borde ha gått och hämtat nummer 3 istället för nummer 5. Men your girl is too lazy. Jag tror inte att det kommer synas när concealern och så är på. Jag skulle spontant säga att de här är väldigt, väldigt lika i finish. Om du gillar Hourglass och du kan hitta en färg som passar dig i Essence, då tror jag med säkerhet att du kommer att gilla båda. Eller då kommer du verkligen att gilla Essence. Nu, det säger jag utan då såklart, ah, där hade jag ju mer produkter, jag ska bara ta lite mer från Hourglass. Då tror jag verkligen att du skulle gilla den här från Essence. Men jag skulle säga spontant att Essence har 0,5% mer täckning. Alltså lite mer täckning. Men jävla vad lika i lyster. Liksom finish på huden och allting. Riktigt, riktigt fin. Båda är också löjligt, oj så här är det ju. Löjligt fina över de här Hollywood Flawless produkterna. Okej, okay, den här luckan blir ju bra. Nu ska jag fortsätta på Chaletille spåret och jag har tagit fram lite olika här för de har släppt. Jag förstår tyvärr inte. Oh my god. Det där är mitt Google hem, han fattar ingenting. Oh my god, vad rädd jag blev. Jag bara, gud, vem är det som pratar? Okej, okay. Det här är alltså den nya Baby Got Glow från Essence. Och jag trodde att jag hade köpt en, du vet, contour highlighter bronzer. Eller förlåt, rouge highlighter contour. Det hade jag inte. Jag kommer inte använda den mörkare highlightern, utan de här två, det är alltså Sassy in Silk och Dusty Rose. Och ja, jag kommer lägga dem innan bronzer. I don't care. Och det är ju ganska obvet om man försöker dupa Charlotte Tilbury's olika wands, som exakt varje märke på hela världen försöker göra. Jag hatar den här applikatorn. Kan alla företag sluta? Är den här sidan? Ja. Okej, jag tror inte att jag har någon perfekt färgdup för den här. Jag stänger den här. Samma pensel som vi redan har jobbat med. Mycket mindre pigmenterad än Charlotte Tilbury. Frågan är, jag tog fram de här som är deras matta, men jag har ju också de här. Det här är alltså Glowgasm Beauty Light Wand som är typ lite mer rosiga. Ja, den här tror jag är mer lik. Så den kör vi på. Eller jag har ju obviously redan lagt den på ansiktet. Det här är ju typ mer en highlighter och blush hybrid, men den här var ju väldigt, väldigt lystrig. Och den heter ju Baby Got Glow. Så att jag är ju inte, den här heter faktiskt Baby Got Blush. Jag ska inte ljuga. Väldigt, väldigt likt originalet. Tycker att alla hela världen, inklusive Charlotte Tilbury, borde sluta med de här jävla wandsen. Absolut värdelöst, men så himla fin produkt. 10 av 10, jag tar en ljusare highlight ändå. Och den här ska tydligen vara väldigt, väldigt lik Spotlight. Jo. Och Spotlight är en av mina favorithighlighters ever. Vet ni vad? Den här ser precis likadan ut som filtret. Alltså den här. Den luktar också lika jävla vidrigt. Wow! Ta en liten pensel här borta, tror jag. Något säger mig att den här är lite för tjock för... Okej, absolut inte. Den här är ju fin och så. Alltså den här ser ju bra ratchet ut. Den här har ju gumman klibbat och klabbat på. Åh, oh, jag behöver köpa en ny sån här, tror jag. Oh, fy vad äckligt. Gud, mina typ torkat ihop. Undrar om jag har en ny sån här i lådan. Okej, okay, jag behöver nog definitivt köpa en ny sån här om jag ska använda den här. Det var ju bra att veta. Jag ska kolla, jag undrar om inte jag har redan en ny. Jag undrar om jag har tänkt på det här redan innan. Men så här ser Spotlight ut. Och den tar jag på resten av ansiktet för att jämna till lite. Så här ser Spotlight ut och så här ser den ut. They are not the same. Jag vet att jag har på den här sidan, men jag tar inget här så ni kan verkligen se skillnaden. Spotlight är otrolig. Alltså otroligt. Hela namnet på själva produkten är Beauty Light Wand Easy Highlighter i färgen Spotlight. Och den är, det är en av de finaste highlighterna på marknaden. Och den här är ju inte ful, men den är absolut inte fin. Inte direkt någon jättereflektion. När jag har lagt läster utav sminket så tror jag att den här kommer vara ganska, den kommer vara ganska dull. Den har också väldigt mycket glitterkorn och det är en del som älskar det, absolut. Men den är,
It's not the same. Jag vet inte. Hade jag använt de här produkterna bara utan att jämföra med typ sin dupkompis, då tror jag att jag hade tyckt om dem. Men så här när man jämför dem, då blir jag så besviken. För det är inte samma. Alltså man ser, kolla lysten här på mina kinder. Den här är ju liksom inte ful, men den här är så mycket finare. Det här är inte nödvändigtvis en billigare alternativ, men alla vill alltid se de här dupsen. Och det här är ju Drunk Elephants Deep Bronzer Drops. Jag älskar de här, vi har pratat om dem 1000 gånger. Tarte har släppt Key Largo Glow Bronzing Drops. Och jag köpte de här när jag var inne på Sephora i Göteborg, när vi var där nyligen. Och nej men alltså, jag måste testa dem. Alltså jag måste. Och de ser ju då ut så här, förpackningen. Och jag vet inte om de här är väldigt väldigt lika. Oj då, det är de. Men det ska bli spännande att se. Jag gillar förpackningen mer på Tarte, måste jag säga. Vi ska se här vad jag upplever. Har de ju väldigt lika. Kolla färg. Okej. Jag tar samma pensel här. Jag börjar med bronsen. Jag älskar ju då bronzy dropsen ifrån Drunk Elephant. Lätta att jobba med både så här som en actual bronzer. Då gillar jag att lägga den sist faktiskt. Så här efter blush och highlighter. Jag gillar också att applicera dem med borste. Jag har blivit mer av en borste girly på senaste. Jag vet inte, det går väl lite i perioder. Kallar ni sminkborstar för borstar eller penslar? Det finns ingenting som jag kan få så mycket hat som på TikTok än om jag säger penslar istället för borstar. Okej, okay, så den här är ju, ni har sett den förut. Ni vet att jag älskar den. Jag tycker att den är ljuvlig. Ska vi se här, så tar vi då Tarts nya. Något säger mig att den här från Tarte är lite mer pigmenterad. Ja, kanske inte. Ja, färgen är ju otroligt lik. Ja. Det är den. Väldigt, väldigt lik i färgen. Det här tror jag är den produkten hittills. Jag har testat en hel del såna här bronzy drops, dupes eller vad man ska säga. För det är ju så en så otroligt fin produkt. Du kan använda den som bronzer i din dagkräm, under smink, för att jämna ut din brun utan sol. Alltså det finns verkligen så mycket sätt att använda bronzy dropsen. Och det är en staple även hos mig. Jag älskar dem, de är värd varenda spänn. Det spelar ingen roll vad någon säger. Nu tar jag den ena sidan bara och bländar lite här. Men de är ju så svåra att få tag i för att de är så populära. Du, jag ser inte på mitt ansikte att jag har två olika. Gör man det? Nej. Okej, okay, wow! I love that! Bronze glow, shake well. Ja, det gjorde jag ju då inte, men den blev jättefin ändå. Jag hittade på den här dupen. Jag hade liksom färdiga dupes i mitt huvud, jag hade gjort en lista. Så fort listan var full, förutom ögonskugga då, för det är så svårt att dupa rakt av. Det är alltid någon skillnad och så. Så är det då concealer. Men det är flera utav er som ville se hur den här. Det här är Makeup Meccas Seamlessly High Coverage Serum Concealer. Hur den är på huden. Och då tänkte jag, det som jag tänker på när jag ser den här är Tarte's Ultra Creamy. Och det tänker jag att vi, let's put it to the test. Och se om de är, oj vilken serumig concealer. Snacka, vilken konstig applikator. Det är som en liten pensel. Jag ska också rensa upp lite här borta. Okej. Okay. Jag kan ju säga direkt då, jag ska bara röra runt lite min Tarte Tarte, för den har legat lite en stund i lådan. Jag kan säga att färgerna är då inte perfekta. Men that's fine. Ja, just det, jag skulle rensa upp lite, så är ju för fan precis. Ska vi se då, jag börjar med att blända Makeup Meccas. Oj. Vilken fin teckning. Full coverage my ass. Det är fin teckning. Men full coverage my ass. Alltså jag älskar Makeup Mecca. Jag tycker de gör så mycket bra produkter. Och för saker kan ju vara väldigt bra. Utan att jag blandar ihop dem här lite för all det. Jag kan inte avgöra på hakan ändå. Jag älskar Makeup Mecca. Men den här, den är inte full coverage. Det är fin teckning. Gud vad den här var orange. Vad har jag för färg? 22N Light Neutral. Det här är inte min. Det är inte den färgen jag brukar använda. Jag ska se om de är lika, sen ska jag fixa till färgen. De är faktiskt ganska lika. Ultra Creamen har lite mer täckning. Men finishen är ungefär densamma. De bländerna faktiskt ut ungefär detsamma, om jag ska vara ärlig. Nu kommer jag att fuska då och lägga lite av den här.
och här, bara för att jag vill ljusa upp lite. Så nu kommer kanske bli lite mer täckning där, men jag kan inte. Jag kan inte gå helt osymmetriskt, det blir ju inte bra. Nästa steg är att vi ska försöka dupa Cherry Blossom Powder, som är så populärt ifrån Huda Beauty, en av mina favoriter, mot det här. Det här är alltså W7's Pink Blur Loose Powder. Vem tror att de har försökt dupa? Såklart vill de vara Huda Beauty. Och det ska de få vara. Jag har två stycken puderpuffar. LO Cosmetics är ju min, oj jag ska ta en helt, nej just det, den var ren, jag har bara lite, du vet det jag använde på brynen innan. Det här är en LO Cosmetics Powder Puff, ni vet att det är min absoluta favorit. Och det var någon som ville att jag skulle jämföra makeup Stores puderpuff. Väldigt mycket plast för lite puderpuff, om jag får säga så själv. Aha, ja. För det första, Makeup Stores puderpuff är ganska mycket mindre. Alltså, mycket mindre. Jag börjar med W7 och deras Pink Blur. Häller ut lite här. Den är hela rosa i alla fall. Så här rosa tror inte jag att Huda Beauty ser. Okej, okay, på mitt ansikte, not so much. I förpackningen så är W7 mycket mer rosa. Glömmer aldrig bort doften på den här Huda Beauty. Men på ansiktet så är Huda Beauty mycket mer rosa. Vi ska se hur de ser ut då, när vi har gjort det. Jag gillar puderpuffen från Makeup Store, okej. Okay. Tycker att den är bra. Det är inte, det är ingen dålig puff liksom. Jag kan ta bort överflöd. Det är liksom ingen dålig puff. Det är bara den är lite liten för min smak. Jag kommer få hålla på för alltid liksom. Och sen så sista steget är att vi bara tar en liten borste, random borste. Det här är en från Kaja, men whichever one is fluffig, så att säga. Alltså shit, jag ser typ inte skillnad under ögonen, eller? Oj. Det gör jag visst det. Nu vill jag säga att det är lite svårt att säga om det är skin tinten eller om det är pudret. Men ser ni här? Okej. Okay. Hell nah. Nej, jag I'm sticking with Huda Beauty alltså. Jag har inget setting spray eller? Jag måste bara återfukta ansiktet lite grann. Och sen så gör jag klart ögonen och sen så gör vi det sista. Alltså ursäkta mig, jag tog för övrigt bara lite setting spray, that extra hydration över hela ansiktet så att det liksom smälter ihop lite. Men ursäkta mig, den här ögonlucken är stunning. Jag såg en TikTok och jag är så ledsen, jag vet inte vad det var. Var det Ida Asplund? Nej, det var inte det va? Ja, ah, det var någon av de fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt duktiga kvinnliga kreatörerna på TikTok som hade sagt att de här pennorna, och jag köpte givetvis allihopa, det här är alltså By Lykos nya Lovenit Lip Pencil. De sa i den TikToken att de här var exakta dupes mot Huda Beautys Contour 2.0. deras läpppennor, och jag bara kände, skojar du mig, det här är min senaste favorit på läpparna, den heter Warm Brown, eller jag har använt den här jättemycket på senaste, jag tycker den är så fin. Jag har några färger till här, jag ska bara öppna lite, vi swatchar lite på handen, och så ska vi se om vi hittar några bra färger som är lika varandra. Men tydligen ska de här vara lika bra, de här kostade, vad köpte jag dem för, 79 kronor styck tror jag. Jag köpte givetvis alla för jag kunde inte hålla mig. Så låt mig slita upp dem och swatcha på handen, så ska vi se om vi hittar några som liknar varandra i färg också. Okej, jag swatchar de här, de är sjukt lika i konsistens, jag blev faktiskt lite chockad. Men de här översta här är de färgerna jag har av Huda Beautys Contour 2.0. Och det här är då de nya lippisarna från By Lyko. Det finns några färger som är väldigt, väldigt lika varandra. Jag tror att den tredje jag swatchade där. Och den, är det den tredje som är, nej den andra. Ja, de är inte perfekta, men det ska bara se. Jag tror att jag gör så ändå, det gör ingenting att de inte är perfekta. Jag kommer då att göra övre och undre läppen så att vi får en liten comparison. Men framförallt så ska vi kolla på formulan, om det är så att By Lyko kan ha släppt en formulan som är så lik. Och nu när jag har swatchat så förstår jag verkligen vad den där TikToken menar. Så här ser alltså Huda Beauty Lip Contour 2.0 i terrakotta ut. Svinfin. Jag vet ju redan att jag älskar den här formulan, den är så himla trevlig. Sen tar vi då By Lykos Lovenit Lip Pencil i Spicy Caramel. Och den är inte identisk, men jag hoppas att den är lik nog. Lite varmare kan jag direkt säga. Färgen är väldigt, väldigt lik, det måste jag säga. Absolut inte identisk. Men ser ni framförallt hur finisherna är på läpparna? Du kan ju inte säga att det är olika läpppennor, alltså formulas liksom. Jag ska låta dem här torka en sekund utan att försöka smacka ihop dem. Jag ska försöka. Och sen så ska vi se om de liksom lämnar någon stain på handen. Okej, jag har väntat lite.
väldigt lite. Det som lämnar lite färg är liksom det här som är lite blött på insidan. Ingen transfer på någon av dem. Jag kan säga det rakt upp och ner. Och jag känner mig ganska säker, för jag har testat läpphennor i mina dagar, att om ni gillar Huda Beautys läpphennor, då kommer ni att gilla Lykos, för de är så sjukt lika. Alltså ni vet ju att de här är en av mina favoriter också. Det är Maracuja Juicy Lip från Tarte. Jag har fler färger, jag tog en hög. Det här är mina mest använda färger. En har jag praktiskt precis köpt ny, och det är den här som heter Hibiscus. Rose är ju min absoluta favorit. Och jag tänkte att vi skulle jämföra dem med NYX Fat Slick Click Oil Stick. Och jag hade velat testa den genomskinliga kanske för läppens skull. Men den som är mest lik någon av de här, vi ska se här och lägga alla locken här bredvid, är ju då den här färgen som jag har. Jag har bara tre färger ifrån den här, ifrån NYX. Jag har en mörk, en genomskinlig och den här rosa. Och den här rosa heter DM Me. Om jag, den var väldigt rosa. Okej, jag tror inte att jag har någon som är, jag tror jag kanske tar Hibiscus som jag precis har köpt en ny, så får det liksom vara close enough. Läpparna kommer ändå gå ihop sen, så det gör ju ingenting att de är lite annorlunda. Jag kommer köra och får klicka på båda. Det är ju väldigt tydligt att den här trenden just nu är ju på grund av Tarte. De här typen av pennorna älskar jag. Jag lägger Tarte upp till. Låg till medium pigmentering, väldigt glansiga, otroligt, otroligt bekväma. Älskar förpackningen, älskar färgvalet. På en så här pigmenterad läpparna så ser man ju inte jättemycket stor skillnad förutom att den blir lite kallare. Jag tror att den här kommer vara mer pigmenterad, jag vet inte vad det är, men det står alltså shiny lip balm. Så de här ska inte något sätt vara typ uttorkande eller så, utan den här ska vara, ja, mycket, mycket mer pigmenterade. Det här ska alltså vara, nej, nu klickade jag ihop dem, I'm sorry, det är jättesvårt att låta bli. Mycket mer pigmenterade, doftar 10 gånger godare. Fördelen med Tarte, varför jag gillar dem så mycket, är det är en sån där läppprodukt, du vet, man kan bara svepa på, du behöver knappt någon spegel. Har du gjort läppen bra en gång liksom med läppennan, då är det bara att fylla på så här liksom. Den här från NYX är mycket, mycket mer pigmenterad, luktar mycket, mycket godare. Lite tjockare på läppen, det är egentligen en personlig preferens om man gillar en tunnare formula som Tarte eller om man gillar en tjockare konsistens. Jag förstår verkligen vad de menar med att det är ett läppbalsam. Alltså jag gör verkligen det, för att det är väldigt, väldigt mycket mer återfuktande, eller vad man ska säga. Inte för att Tarte på något sätt är uttorkande, men det är skillnad på återfuktande och inte uttorkande liksom. Jättefin pigmentering, jag gillar NYX jättemycket, men det är inte samma sak som Tarte, så ser det inte som en ren dupe. Jag förväntade mig inte heller att det skulle vara en dupe, eftersom det mest är komponenterna, alltså själva klickpennan, som är skillnaden, eller vad man ska säga, eller som är likheten, såklart. Bara bing, bara bong, och där är helt enkelt det här testet slut. Låt mig ta ner mina armar, och jag kan börja med att säga I fucking love the eyes. Alltså den här är så fin. Vill ni ha bra paletter så kika in Beauty Bay's egna. De är svinbra. Bästa dupen i den här videon tycker jag är Tarte's Bronzy Drops. Eller läpphänderna. Fy fan, läpphänderna alltså. Utöver det, sämsta dupen är nog de här ifrån Essence menar jag. De är trevliga, de är säkert jättefina på egen hand, men de är absolut inte, nu slängde jag Tarte-dropparna i papperskorgen, det var inte meningen, de är inte lika bra som sina föräldrar, eller liksom det som man har försökt då och dupa, kan vi säga. Älskade skintinten. Blushet ifrån Essence dock syns inte jättemycket, det gör det i för sig inte Charlotte Tilbury heller, men de är, blushet använder igen, highlighten tycker jag inte om. Mascarorna, alltså shit, du kan nästan inte se skillnaden. I alla fall inte på mina stubby ass fransar. Men överlag ett jävligt roligt test och kul att få testa så mycket utan att ha så mycket pressure på. Skriv alla era tankar, har ni testat dupes sen? Ja, älskar ni de andra? Är det någonting annat ni vill att jag ska försöka hitta dupes på? Ska vi göra en klassisk dyrt versus billigt där ni får gissa snart? Hur känner ni? Let me know, och vad tycker ni om ögonen? Tack för att ni tittade idag, och sen hoppas jag att vi syns snart i nästa video. Mwah!